Och titta här. Både ljud och bild, nägg. Det är ju spännande. Ja, men då är vi på väg. Ja. Det är ju vardag vi får sån hänvändelse. Nej. Och det är en nitratfilm. Och det är ju lite speciellt. Det är speciellt, det är vi ju alltid intresserade av och vi ska ju alltid ta emot det för det är bara vi som får lov att förvara nitratfilm. Det brinner ju blixtsnabbt. Ja. Man har ju inte någon som helst möjlighet att stoppa en brand av nitrat. Ja, det blir ju spännande att se vad som är i de här boxarna nu då. Det är väl ingen som har öppnat dem på länge. Kanske det är något som vi manglar i samlingen. Ja, det är lagra kallt. Det luktar nitrat, känner du det? Det här tror jag faktiskt vi kan räkna som tappat. Jag tror inte vi kommer kunna göra någonting med det här. Alltså det bastard. Det här är spännande. Ja. Jag tror att vi saknar 4 av de originala rullarna till den här filmen. Ja. Faktiskt. Så det här kan ju vara jättespännande. Det är rull nummer 3 det här. Ja, det är en av dem vi saknar, nummer 3. Det är ju 2 människor. Ja, det är det va? Det tror jag inte. Alltså, nej, men hur Dagmar? Hur Dagmar? Och det är bild och ljud. Och då saknade vi alltså den här. Ja. Okej, vad kul. Det här är ju original bildnägg då förmodligen. Och då är det komplett förhoppningsvis. Aj, vad spännande. Mm. Ja, det var väldigt fint att få gått igenom det här. Och det var ju faktiskt väldigt intressant material. Väldigt intressant.